Stureplan för mig är en plats där jag har träffat så otroligt mycket människor. För mig har Stureplan varit hjärtat av min ungdom och unga vuxna liv. Bland annat så träffar jag min fästman på Stureplan. Har haft många oförglömliga kvällar med mina vänner. Ätit otroligt god mat. Och ja, det har varit en plats för möten mellan människor för mig. Det låter ju väldigt länge, tycker jag, att stänga ner Stureplan i nästan 10 år. Det påverkar ju kanske en hel ungdomsgeneration. Vilket kan låta fjantigt, men för mig har det har verkligen byggt min ungdom. Så jag tycker det låter väldigt tråkigt att det ska vara stängt så pass länge. Men 10 år, det är länge. Ja, man känner sig lite hjälplös ibland i sådana här sammanhang då man, ja, jag jobbar inte med de här typen av sakerna, men man kan väl hoppas att man kan bygga opinioner tillsammans. Jag personligen kommer gå in på stoppastureplanerna.se och signera brevet. Och tycker väl att fler borde gå in och lära sig mer om det här, och om man håller med, signera också. Prata med mina vänner, dela det i sociala medier. Så kan man väl hoppas att man får ut information. Jag tror det är det viktigaste. Det handlar inte om att tvinga på någon en viss åsikt, utan det handlar mer om att sprida kunskap om vad detta har för inverkan, och framför allt på jobb.